Shalom, shalom, shalom. بيتسبب እግዚአብሔር አምላክ የሚጸንዕኩም Shalom Guds församling, Guds frid vara med er. እዚ ካብ CRV ኢንተርናሽናል ተመሓላለፍ ፕሮግራም ናይ Det här är det dagliga programmet som sänds från CRG International Church. ዝበለጸ ቃል ንልበለጸ መዓልቲ ድግር ፕሮግራም እዩ Det är det bästa ordet för den bästa dagen. ኣነ ሓውኩም ሰላሓዲን ምስ ሓውኩም ሴሚና ዘለና Det är jag, er broder Saladin med er broder Sem. ሎም ነዚ ቃል ነዚ መዓልቲ ዝኾን ቃል ክንካፈል ኢና Så idag kommer vi få ta del av dagens ord. ሎም ንካፈሎ ቃል ብጸጋ ተኸቢብና ተመሊእና ኢና ድብል Och dagens ord är: vi är omringade och fyllda av Guds nåd. ብጸጋ ኣምላኽ ተኸቢብና ተመሊእና ኢና Vi är omringade och fyllda av Guds nåd. መጽሓፍ ቅዱስ መዝሙር ዳዊት 5:12 Psaltaren kapitel 5, vers 13. ንጻድቕ ትባርኹ ኢኻ እሞ ወይ እግዚአብሔር ከም ብዋልታ ብጸጋ ተኸቦ ይብል Det står: ty du Herre välsignar den rättfärdige, du omger honom med nåd och med sköld. ጻድቕ በአምላኽ ተባሪኽ እዩ Den rättfärdige har fått bli välsignad av Gud. ካብቲ ሓደ በረኸት ጻድቕ ድማ ጻድቕ ብጸጋ ኣምላኽ ዝተኸበ ህይወት ኣለዎ Och en av de välsignelser som den rättfärdige har blivit välsignad med är att bli omringad av Guds nåd. እዚ ናይ እግዚአብሔር ጸጋ ናይ እግዚአብሔር ከኣልነት ናይ እግዚአብሔር ዊዝደም ከምናትካ ጌርካ ክትጥቀመሉ ዝገብር ጉሩም ውህበት ኣምላኽ Så Guds nåd är en av de föremål som ger dig att kunna få leva i Guds vishet och Guds insikt och leva i det. ግሬስ ካብ ገዛ ርእስኻ ንላዕሊ ከንብር ዝኽእል ዓቕሚ ናይ ኣምላኽ Guds nåd, det är styrka från Gud som får dig leva utöver din vanliga styrka. ስለዚ ጻድቕ ኣብ ኩሉ ዙርይኡ ካብ ዓቕሙ ንላዕሊ ከንብሮም ከግዮም ድኽእል ናይ እግዚአብሔር ጸጋ ቁሩብ ይንዑ Så den rättfärdige att kunna leva ett liv som han inte kan i sin egen styrka, nåden är omringar honom för att han ska kunna leva det. ስለዚ ነዚ ጸጋ እዚ እንተ ደኣ ተባራቢርኩም ኣብ ህይወት ልዕሊ ዓቕምኩም ክትነብሩ ኢኹም Så om ni börjar vakna till den här nåden som ni har runt omkring er, så kommer ni börja leva ett liv i seger. ምኽንያቱ ጸጋ ኣምላኽ ኢዳ እምበር ጸጋ ሰብ ኣይኮነን Och det är för att nåden, den är inte nåden från människor, den är nåden från Gud. እዚ ማለት ብመጠን ኣምላኽ ዳ እምበር ብመጠን ሰብ ኣይኮነን ደንብረካ Och det är för att den här nåden ger inte att du lever i en människostyrka, utan med det mått som kommer från Gud. ዘዳግም 33:23 ከምዚ ይብል I femte Moseboken kapitel 33, vers 23 står det så här: ንፍታሌም በረኸት እግዚአብሔር ዝመልኦ ጽጉብ ጸጋ ኢሎ Det står: Naftali har fått rikligt nåd och full välsignelse av Herren. ዋው ጽጉብ ጸጋ ኢሎ Det står rikligt nåd, står det. ሪኹም ካብ ምልኣቱ ጸጋ ኣብ ርእሲ ጸጋ ተቐበልና እዩ ድብል መጽሓፍ ቅዱስ Bibeln säger att vi har fått ta emot från nåd till nåd. ናብ ክራይስት ምስ መጻና ናብ ግሬስ ኢና መጺና När vi kom till Kristus har vi kommit till nåden. ዳስ ዋይ ብግሬስ ቪክቶሪ ናትና እዩ Det är därför genom nåden segern är vårt. እዚ ብጸጋ ኣምላኽ ዝበለጸን ዕዉትን ህይወት ኢና ንነብር Och det är för att genom Kristus i nåden så lever vi ett liv som är översegrande. በፍጹም ኣብ ህይወትና ፌል ኣይንገብር ኢና Det är därför vi inte kan begå något misstag i vårt ውል liv. ነበር ፌል Vi kommer aldrig fejla. ምኽንያቱ ጸጉ ብዙርያና ኣሎ Det är för att hans nåd är runt omkring oss. ኣይንወድቕን ኢና Vi faller inte. ኣብ ጸጉኡ ንኣምን ኢና Vi tror på hans nåd. ኣብ ዙርያና ዘሎ ጸጋ Det är nåd som finns runt omkring ኣባና oss. ዘሎ ጸጋ Det är nåd som finns i oss. ኩሉ ጊዜ ናይ ክብሪ ህይወት ክንብረና እዩ Det ger oss möjligheten att leva i hans härlighet ጀስት alltid. ትራስት ግበርዎ ንጸጉ Bara tro på hans nåd. እሱ ድማ ንላዕሊ ከውፀኩም እዩ Och det kommer ta ut er till toppen. ንርእስኩም ኣይትረኣዩ Kolla inte på er själva. ኣባኹም ንዘሎ ጸጋ ረኣዩ Kolla på den nåd som finns över er. እስኪ ከምዚ ኢልኩም ምሳይ ኣውጁ Bekänn efter mig. ኣነ ብኣምላኽ ተባሪኸ እየ Jag är välsignad av Herren. ብጸጋ ኣምላኽ ከዓ ተመሊአ እየ Och jag är fylld av hans nåd. ኣነ ብጸጋ ዝጸገጉ ሰብ እየ Jag är en person som blir mätt av hans nåd. ካብ ምልኣቱ ጸጋ ኣብ ርእሲ ጸጋ ተቐቢለ እየ Jag har tagit emot från fullheten av hans nåd. ብጸጋ ኣምላኽ ተኸቢበ እየ Jag är omringad av Guds nåd. ኣብ ኩሉ ህይወተይ ፐርፌክሽን ናተይ እዩ I allt mina livsområden perfektion tillhör mig. ዓወት ናተይ እዩ Seger är mitt. ኣምላኸይ ብጸጉኡ መሊእኒ እዩ Min Gud har fyllt mig med hans nåd. ኣሜን Amen. ንስኹም ብሉጻት ኢኹም Ni är segrare. Guds frid.